Hallå, hallå och välkommen till ännu en ny vlogg på kanalen. Alltså, jag tror jag dör. Jag sätter på lite fläkt här nu. Men jag hoppas ni kommer höra mig bra i alla fall. Åh, oh, fy fan. Det är alltså 5 minusgrader ute. Och idag blir det en liten lyxrunda kan man väl säga. Men så här är det, kära vänner. Jag tänkte faktiskt vara ganska så seriös direkt här nu i videon när jag ändå har er uppmärksamhet. Och jag vill bara kort gå in på det här ämnet. Men om man är åkare så är man alltså en åkeriägare. Alltså man äger ju lastbilsåkeriet, företaget, kalla det vad ni vill. Och så här är det. Jag har fått både liksom, ja men jag har fått kontakt med olika företag. De har hört av sig till mig och sagt då att ja men du som syns liksom på så stor plattform som YouTube och du har många unga tittare kan jag tänka mig som vill bli lastbilschaufförer. Skulle du inte kunna ta upp det här i en video? Och problemet som de tycker finns, det är att väldigt, väldigt, väldigt många unga människor tror att den här liksom, lastbilsbranschen är något jättefint, något jättevackert. Man gör ingenting annat än att bara köra. Lastbilsåkerierna har märkt att alla skolor, de pratar liksom om branschen som något jättevackert. Det är liksom guld och gröna skogar, allting är liksom gulligull och laddilall. Det var ett åkeri som sa till mig att många unga människor tror att du bara sitter så här hela dagarna och kör lastbil, att du aldrig rör godset. Vilket är fel. Som i mitt fall, när jag kör liksom fjärrtransport, jag kör ju i hela landet och jag kör partigods heter det. Det är när det är en och samma typ av gods. Till exempel virke eller till exempel stenplattor på pallar. Jag lossar väldigt sällan själv. Men det är för att de lastar och lossar ifrån sidan. Det man måste komma ihåg är att det här jobbet är ett servicearbete också. Vilket då betyder att du är ansiktet utåt. Det var ett annat åkeri som sa det till mig att många unga människor, de kan komma och se ut som de vill. De liksom kan bete sig som de vill. De har en ganska så taskig attityd. Och grejen är, det blir ju inte bra för åkeriet. Eftersom andra företag ser ju aldrig åkeriägaren. Utan det de ser, det är ju liksom det här. Det är som jag. Jag är ansiktet utåt. Jag kan inte komma och vara otrevlig. Bete mig som ett jävla svin. Och ha en taskig attityd. För det är ett servicearbete. Liksom. De köper in en tjänst. De vill att deras gods ska fraktas och komma fram. Bla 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 bla, ni fattar grejen. Men det som många åkerier är trötta på, som jag har fått information om och ska gå ut i en video här, det är att tyvärr, sa de, så har väldigt, väldigt, väldigt många unga människor helt fel bild. Helt fel bild. Och de vill se en förbättring. Det är liksom, det funkar inte så. Som alla SYAB och gymnasieskolor pratar om. Det är liksom, det är bullshit. Det är inget lätt jobb. Det är slitigt. Man kan inte stå och styla en lastbil 10 timmar om dagen. Långt ifrån. Det är långt, långt, långt ifrån verkligheten. Det är jobba, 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 jobba som gäller. Du jobbar kanske 10, 11, 12, 13 som max. Kan du jobba 15 timmar. 15 timmar kan du jobba liksom per dag. Ett dygn har 24 timmar, kära vänner. Det är bara att räkna själv, hur många timmar har ni liksom över att leka med.
Man kan inte stanna på varenda restaurang, liksom rasta, pizzeria, McDonalds, Biltema. Det funkar inte så. Det gör det inte. Man ska vara glad om du får dig en jävla smörgås i lastbilen liksom, när du kör till exempel. Och som jag har sagt innan, att ta med mat, det är väldigt viktigt, för du vet inte när du liksom kan stanna på en restaurang. Då är det väldigt, väldigt smidigt att bara slänga in den i mikron. Så i alla fall, det var lite kort om det. Jag kanske kommer in på det här lite senare igen. Men nu ska jag gå ut och kolla, för bakgavelliftslampan lyser här. Och jag har inte haft den nere, så jag ska ut och kolla varför den lyser. I alla fall, jag ska till Jönköping här nu och lasta. Jag har bara lastbil nu. För jag väntar på ett nytt släp helt enkelt. Ni som följer mig på Instagram vet att jag kommer inte ha ett släp längre. Det som ni har sett på Instagram kommer jag inte ha förmodligen. Utan jag väntar på att få en dolly och en trailer. Så jag kommer börja köra 25-25 ekipage. Men det kommer jag komma in mer på sen när det liksom är dags. Nu i alla fall så ska jag försöka få upp värmen här i hytten. Så återkommer jag om en liten stund. Som ni såg där så ville de att jag skulle köra in där, men jag är för hög helt enkelt, det går ju inte. Det kunde jag tala om redan när jag kom, jag tänkte det när de sa det, att du ska köra in i byggnaden. Hur fan då, tänkte jag. Så det blev till att lasta här ute. Jag tänkte vi skulle försöka se om vi hinner tvätta den här jäveln idag med. Så satans grisig. Oh. Måste ta på mig handskarna. Ja. Om ni väntar 2 sekunder. Så här kan det gå med när man förbereder ett flak när man kör virke. Då har man ströna redan ute. Okej. Åh, fy fan vad kallt. Så här gör vi. Medans han lastar där ute så sätter jag mig in i värmen. Alltså dra åt helvete vad kallt det är. Jag får ta på mig jackan alltså. Så här är det i alla fall. Jag kan sänka lite kanske här. Så här.
Så här tänker jag. Det här är liksom ett tips som jag har fått. Följande nu, det är inte mina ord, utan ett tips som jag har fått till alla ungdomar där ute som tror att det här är någon lek, Biltema ragg parkering, alltså, ja men kalla det vad ni vill, jag vet inte hur jag ska kunna förklara det. En lastbil är inte en A-traktor, det är inget lekfordon. Du äger den liksom inte själv. Du bestämmer inte ett skit över den. Den här branschen är ingen lek heller. Det är inte liksom sitta på en parkering och snacka skit med polarna i 3, 4, 5 timmar. Oftast så kör du själv. Du kanske träffar din kollega en gång i veckan, två gånger i veckan. Skitsamma. Tips 1. Det här är liksom ett tips som jag har fått. Som jag kommer säga i videon. Och jag läser rätt upp och ner nu. Tips nummer 1. Öppna öronen och stäng munnen. Du kan inte allt. Oavsett hur många timmar du har i Euro Truck Simulator. Eller om du har suttit och åkt med i högerstolen. Det är sjukt stor skillnad att göra det själv. Fakta. Man kan alltså inte sitta och säga att jag har spelat Euro Truck i 3 år. Så jag vet hur det är. Fel. Så funkar det inte. Man kan inte heller säga att jag har åkt med min pappa, jag har haft praktik, så jag har sett liksom, jag vet hur stressigt det är. Det funkar inte. Liksom en vecka i högerstolen är inte tillräckligt. Den dagen man själv kommer ut i verkligheten, det går sönder saker, du är ensam, du ska liksom hitta bensinstationer att tanka på, du ska hitta sovplats, vilket inte alltid heller är så lätt för att P-fickor är fulla för att polskis och annat löst skit står redan parkerade vid 2. Vilket man inte själv gör, utan man jobbar oftast från kanske 6-7 på morgonen. Och sen jobbar du dig ungefär 12, 13, 14 eller som jag sa innan 15 timmar. Det här är ju givetvis ett jättestort problem. När till och med åkerier tycker att dagens ungdomar har helt fel bild. Man måste börja se verkligheten. Och tro mig, verkligheten kommer att komma i fatt alla er som tror att det här är något lyx- och glamourjobb. Det är det inte. Du är ensam. Du vet inte när du äter, du vet inte om du kommer hem, du liksom, det är så otroligt mycket som spelar roll. Är det så att du bryter emot någon lag, det är inte liksom, du kan inte bara säga till polisen att men min chef sa, polisen kommer bara, det skiter jag i, det är du som chaufför som har ansvaret liksom, det är du som alltid har sista ordet gällande liksom kör- och vilotider, överlass, bla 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 bla, det är din jävla plånbok och ditt körkort som kommer gå till helvete. Så jag ber er, och det här är liksom ett tips ifrån mig, ifrån andra chaufförer och speciellt ifrån åkerier. Ta det lugnt. Lyssna liksom. Jämför inte detta yrket med Euro Truck eller jag har haft praktik i en vecka eller jag går andra året på SYAB så jag vet hur tufft det är. Nej. Jag är ledsen att säga det här, men alla är nya i början. Och man kommer få helt fel bild av det. Så är det. Nog pratat om det. Nu har vi haft upp det 2 gånger. Och jag hoppas verkligen för framtiden också att det blir någon skillnad. Och förändring på det här. Jag står just nu i Jönköping och lastar. Och det ska lossas i Oskarshamn. Tänkte jag skulle se om vi åker och tvättar lastbilen. För idag har jag en väldigt lugn dag, vilket man egentligen som jag sagt innan inte brukar ha. Vi snackar liksom 10, 11, 12, 13, 14 eller till och med kanske 15 timmar, vilket är max som du kan jobba. Så är det. Får se om vi åker och tvättar. Den är väldigt skitig och den är väldigt, väldigt behovet av det. Jag var och tvättade lastbilen innan hos Jimmy Rosenqvist. Men i dessa tider så är det ju ganska så tråkigt.
För att det blir snabbt skitigt. Jag ska visa här. Vi ska få se. Den här var liksom tvättad. Alltså den är ju vit nu och ren. Absolut. Men skåpet och det bak, det börjar redan bli skitigt liksom, och spämmaslådan. Här ser ni också, kanske. Hur jävla skitigt det är. Det går liksom inte att komma ifrån. Ska se på denna sidan. Ja, men det är... Den är ju vit än. Det är den. Den var jävligt mycket skitigare innan. Men här ser man ju nu. Kolla. Jag vill inte ens dra fingrarna här på nu. För är det någonting jag hatar så är det när man pillar på skåpen så att man ser fingeravtryck och grejer. Men upp till så är det ju blankt och fint. Det är ju tyvärr de tiderna. Det är inte mycket att göra åt. Man får helt enkelt byta ut smutsen bara. Det är väl så. Tjena. Det är så det funkar. Ja, ni ser här uppe. Där. Fy fan vad skitigt. Ja. Det är vad det är. Och jag står här och håller rast som sagt. Jag ska göra det en liten stund till. Jävligt kallt ute. Men ändå milt. Hur som helst. Den här videon kanske inte blir jättelång. Ska jag kanske lägga till också nu. För att jag filmar bara idag. Jag tänker samla ihop material idag. Och så får det bli vad det blir. I normala fall kanske videon är... 20-30 minuter. Den här kanske bara blir 10-15. Jag har ingen aning hur mycket material det blir. Men det är i alla fall någonting. Vi går in i värmen igen. Så snackar vi vidare där. Då är vi inne i värmen igen och som jag sa innan så kanske inte den här videon blir jätterolig, men det är inte alltid så roligt. Det här var en liten specialkörning och som jag även har nämnt innan och till alla er som följer mig på Instagram, så väntar jag på en Dolly och en trailer. Det blir 25-25 istället för 24. I övrigt den här videon, ja, vad har den handlat om? Väldigt mycket, kanske som ni tycker, hat. Men alla de här grejerna som jag har sagt innan i videon, liksom gällande unga människors beteende. Jag kan dra ännu fler exempel liksom. Jag kan dra, de har liksom talat om för mig vad unga människor seriöst säger. Det finns unga människor som går på gymnasiet och säger så här till sina lärare. Åh, varför kan ni inte skaffa riktiga lastbilar som är knappstoppade så att man liksom kommer in i den rätta känslan redan på skolan? För det är så det ser ut sen i verkligheten. Ja, just det. Just det. Jag kan säga så här, det är långt ifrån alla lastbilar som är knappstoppade. Det är liksom... Alltså jag vet, jag har kört en lastbil en gång som är knappstoppad, hela jävla hytten, golv, alltså överallt. Det är snyggt. Men nu vet inte jag om det bara just var den lastbilen, men jag kan säga det att den var jävligt kall på vintern. Så fort du liksom satte fötterna på golvet så var det kallt. Så fort du lutade dig mot väggen bak så var det kallt. Men skitsamma, det är en annan historia. Men knappstoppat är inte allt, och varför ska en skola lägga kanske liksom 35, 40, 50, 60, 70 tusen? Jag vet inte vad det kostar att liksom knappstoppa en hel hytt. Varför ska man göra det liksom? Det är helt idiotiskt. Skolor är fattiga som de är. Ett annat exempel, det är en åkare som hade fått ett samtal. Ja, hejsan, typ ungefär så här då. Jag söker jobb hos er och jag tänkte kolla, har ni baslåda i era bilar? Nej, det har vi inte. Jaha, nej. Ja, men då får jag nog söka vidare.
ärligt talat, alltså en baslåda, då har man fattat helt fel. Som jag sagt innan, det här är inga leksaker, det här är ingen jävla A-traktor liksom. Alltså om ni vill leka, åk till Biltema och köp en baslåda för 995 kronor och sätt den i din lilla traktor då eller någonting. Jag har faktiskt ingen aning om hur det där funkar i dagens läge eller hur ungdomar tänker. Men jag vet att det finns chaufförer som är äldre, det finns åkeriägare som är liksom rädda för framtiden över hur unga människor tänker, för de tänker helt fel. Det är liksom ringa och fråga. Ja, vad har ni för lastbilar? Är det Scania eller Volvo? Ja, det är Volvo. Samma sak där. Oj. Ja, men då får jag leta vidare. Bara för att man vill köra en Scania. Alltså ärligt talat, det är liksom inte... Alla skolor och sånt där, jag vet, det är likadant Arbetsförmedlingen. De skriker och säger, ja, det finns jättemycket lastbilsjobb om man bara letar lite. Men sluta snacka skit, alltså jag blir bara irriterad. Jag vet gamla människor, alltså som är 45-50 och till och med 30, alltså ifrån, så säg från 30 till liksom 55, som har lastbilskort och jobbat med det, men inte har jobb. De söker som fan, men det är inte så lätt. Det är en riktigt jävla tuff bransch. Och sen kommer hit jävla polacker och skit och kanske jobbar för 75-80 kronor i timmen istället för vad jag får, vilket inte egentligen är mycket heller, men ni förstår tanken. Till exempel här nu, det här är bara ett exempel, men vi säger att jag får 30 000 i lön, så kommer det hit någon ifrån Bulgarien och får 8 000 i lön. Vilken chaufför tror ni att de anlitar? Det är klart som fan de tar Dimitri som jobbar för 8 000 spänn i månaden. Om jag kostar 30 plus lite till. Allting handlar om pengar i den här världen. Det är bara pengar som styr. Man ska inte sitta och tro att det här är någon jävla guldgruva. Du blir liksom inte miljonär på att driva ett lastbilsåkeri. Det är svindyrt. Det är reparationer och det är fan bränsle och det är slitage och det är chaufförer och det är sociala avgifter och det är sjukskrivningar och det är fan AIDS i deltorn och grejer. Alltså det är... pengarna drar iväg. Något så in i helvete. Och som ni märker så blev jag lite faktiskt lätt irriterad när jag tänker på det här. För att framtiden, den kommer bli så jävla skev. Den kommer bli så skev. På grund av att det är som det är. Nu säger jag inte bara att det är liksom på grund av unga människors beteende. Men man kan ju kanske i alla fall börja med att ta det jobbet man får. Man kanske inte ska ringa till en arbetsgivare. Ja, ah, tjena, det var Anders här. Du, jag tänkte kolla, har ni bara Volvo eller? Okej. Okay. Ni skulle inte kunna köpa en Scania då? Ja, ah, jag har precis tagit lastbilskortet. Jag har gått på Syab. Ja, visst. Ja. Ah. Ja, ah, men ni köper en Scania till mig. Fan vad gott. Kan jag få en knappstoppare också eller? Och två baslådor. Ja. Ah. Ja, och sen gardiner kan ni gärna köpa med. Och Michelin-gubbar. Alltså, ni gör det. Fan vad schysst. Det funkar inte så. Det gör det inte. Så ärligt talat nu. Ni, alltså, lyssna nu vad jag säger. Det här är liksom ändå företag som har hört av sig till mig och säger så här: eftersom du har en YouTube-kanal och vi antar att du har jättemånga unga människor som tittar där, kan du inte vara så snäll och tala om för dem att de måste ändra sitt beteende? Man kan inte sitta och säga att jag har haft praktik så jag vet precis hur branschen funkar. Det funkar inte så. Man kan inte sitta i högersätet här liksom i passagerarstolen och tro att man är lastbilschaufför bara för det. Man kan inte sitta och spela Eurotruck och automatiskt tro att man är lastbilschaufför för att du har spelat på Steam i 400-500 timmar. Det här är liksom verklighet. Det är som att ni skulle gå runt i skogen och leka CSGO. Det funkar inte så. Ett spel är ett spel, verklighet är verklighet. Erfarenhet är erfarenhet. Testa på själv, köra, spränga däck, tappa hjul, motorras, alltså ni vet när värmaren inte ens funkar i hytten, ni ska sova, antingen får ni sova kallt som fan eller så får ni sova med det på tomgång. Och då snackar vi polski style, alltså
Sova med lastbil på tomgång, det är liksom inte miljövänligt någonstans. Men det finns faktiskt sådana lastbilar som står 10, 11, 12 timmar på tomgång bara för att man ska få lite värme i hytten. Så är det. Nu är snart min rast alldeles strax slut. Och som ni märker så är den här vloggen väldigt mycket prat i. Men jag som sagt har återigen fått det till mig. Snälla, kan du prata med det här? Om detta ämnet menar jag. Det är liksom, jag skulle seriöst till och med kunna ringa till Syab i Kalmar och fråga, skulle jag kunna få komma på en lektion och tala om hur det liksom ser ut? För att så som de sitter och pratar om det här yrket i skolor och arbetsförmedlingen kan ju bara skita på sig. Det sitter någon gammal kärring på 60 bast som inte vet ens hur en lastbil fungerar. Och då sitter hon och säger kanske att men lastbilsjobb det finns jättemycket av och det kommer bara öka jättemycket mer, vet du. Så att det är bara sök på, man kan välja precis vilket jobb man vill. Kristina på arbetsförmedlingen, håll käften. Det är liksom ingen verklighetsuppfattning någonstans. Nu i alla fall känner jag att jag har pratat färdigt om det här. Men jag verkligen ber er nu. För att ni ska lyckas och öka era chanser. Lyssna på dem som kör lastbil. Sug åt er all information. Var inte liksom tuffa och kaxiga och styva i korken. Att ah, men jag har gått på Syab i 3 år. För fan, där backade vi släp varje dag. Jättebra, jättebra. Men jag antar att ni gjorde det på en öppen flygraka och lite emellan koner. Det är jättebra att öva så, men inte ens de där konerna är som på riktigt. Ni kommer komma till terminaler, ni kommer komma till företag, ni kommer komma i situationer där ni fucking sitter och gråter i lastbilen för att ni har kört in på ett område som ni inte ens kan köra utifrån. Utan ni måste backa ett par kilometer med bil och släp i 90 graders vinklar eller whatever. Tro mig. Det är väldigt många ställen som är speciella. Så är det. Nu i alla fall tycker jag att vi rullar sista biten emot Oskarshamn. Och lossar de här pallarna som jag har. Som ni såg innan så kör jag bara med bilen. Och det är för att mitt släp som jag har haft de andra veckorna. Jag står i Örebro. Det ska rustas upp och säljas som det ser ut. Så att ja, vi syns väl i Oskarshamn. Sådär, då var jag hemma igen och ja, jag ska ta med mig lite pant och grejer. I alla fall, tusen tack för att ni har kollat. Oj, så. Det var jätteroligt. Den här vloggen kanske inte blev jätte kul så sett. Men det är ändå liksom information och ja. Det blir vad det blir helt enkelt. Nu ska jag gå in till familjen och ni får ha det jättebra. Glöm inte att ge videon en tumme upp. Prenumerera. Och följ mig på Instagram. Peterson.joakim. Så ses vi i nästa video. Helt enkelt. Puss och kram. Hej då.